Hejsan. Medan ni läser detta så är jag på väg mot min gamla by för att leta upp något som är av stort värde för mig. Jag kommer vara borta en obestämd tid framöver. Jag vet att detta kan verka lite sus efter det som har hänt, men jag hoppas att ni förstår. För att jag ska kunna glömma hur Lillfot svek mig så måste jag göra detta äventyret. Kraften. Alltså jag vet inte hur långt jag har sprungit nu egentligen. Jag fan att det ska vara hit. Eller har jag sprungit för långt nu? Och här var det grejer. Det känns som att jag kan ha sprungit för långt. Hej, rövare. Det här känns familjärt. Så vi kan faktiskt vara ganska nära nu. Wow! Chilla. Hej, är inte det här? Så nu är vi tillbaka här igen. Är det mer åt det här hållet? Vad är det? Jo, det här! Egentligen hemma. Det här kommer ta lång tid att bygga upp igen. Men vi måste försöka i alla fall. Så först och främst, jag litar inte fullt ut. Åh, oh, vilket hopp du gjorde. Så. Då så. Okej. Vi ska försöka piffa upp det här stället igen. Jag borde bygga ett hem som jag kan bo i medan jag letar. Okej, dags så kanske leta efter det jag hade tänkt leta efter. Jag kommer inte ihåg bara vart vi hade vårt gömställe för våra flaggor. Jag vet att det ska vara i någon grotta. Jag minns att vi la flaggorna här någonstans. Jag tror inte det var så här långt ner. Nej, det var inte så här långt ner. Chilla. Där borta kanske. Här har vi dem.
Ja. Vad är det för en? Vad är det? Vänta, Kraftan! Vad i har... Vad? Kraftan, följ med här. Gå inte på pressure plates. Det är redan för sent. Men... Hej, hörni! Kraftan här! Okej, okay, jag väntar på Kraftan. Mig. Kraftan är? Vad är Kraftan här? Kraftan! Vad är det som har hänt i staden? Det måste vara random hål i marken. Ja, det är folk har exploderat. Det har varit minor överallt. jag råkade gå på någonting så hörde jag att det sprängdes bakom mig. Så. Ja, men det är minorna. Ja, gå inte på pressure plate, annars dör du. Ja, visserligen det var... Vad fan Kraftan? Tjena. Det är jäkla jäkel, varför har du dratt ifrån oss? Jag var jätteorolig. Först och främst, varför är ni så söt? Jag är jättesöt, pojo. Marcus är den sötaste i stan. Det. Också, ja, det fungerar inte med biffen så jag var tvungen att bli söt istället. Men däremot på något jävla vänster har ju Emily tydligen varit söt och biff under hela den här tiden och vi har inte ens tänkt på det. Ja. Hon har ju de söta ögonen liksom men också är biff så hon kommer vara den enda som kan gå in på sötklubben och gymmet samtidigt. Ja. Ja, nu får du inte Kraftan. Gå in på ditt egna gym. Åh. Det ser ut som att jag är en kompost i ansiktet. Men så slår du mig när du säger stackar. Jag har klappat till dig på axeln. Emily, denna stämman är aslåga för mig. Ja, för mig med Emily. Okay. För mig de är alltid aslåga. Jag gör så här. Är det bättre nu? Nej. Nej, inte du pratar med din inre röst. Min inre röst. Om du alltid skriker, då kommer vi höra ja, det. Ja, om du skriker lite. Vänta, jag kanske borde hämta mig häst inte. Hästen trycker på någon pressure plate. Alla var jävla. Ja, just det. Fan, Kraftan hade kommit hit. Jag glömde nästan ha det. Men alltså, vad är det som har hänt? Varför är det en massa landminor? Ja, men... Hej, Kraftan! Kanto-sprain. Ja, du också har sett. Ja, jag är inte sett. Kanto-sprain flydde från stan för att de dödade Greenwolf 1 miljon gånger, tror jag. Jag vet inte. Vill de typ göra någonting och så är vi rädda för dem och så har de stulit allt läger. Så blir ja, det ett inbördeskrig. De kom hit osynliga och typ snodde alla våra pengar och allting vi hade typ. Och döda så många de kunde och sen flydde de staden. Så nu är de helt bandlysta och alla här i staden hatar dem. Ja. Så att om de hade kommit hit nu så hade vi mördat dem. De stal allt vi hade för att matte hällde lava över den där guldgrisen här borta. Ja. Och så ska det vara. Exakt. Och det var bara matte. Det var sen bara var det också, matte. Efter vi la in så jävla mycket mini i staden och de sprängdes och staden såg ett helvete ut. Då var vi tvungna att göra någonting med vad fan det så låter. Då... Oh, fuck! Nej! Hela sprayskåp! Nej, gratis saker! Gratis Det jag tänkte säga var att vi blev söta som människor istället bara för att vi skulle ha någonting liksom, lite trevligare att kolla på istället för att staden skulle se bra. Glömde jag nämna att jag också la i minor i shoppen. Så varje gång någon gick in i shoppen så sprängdes det. Det var faktiskt en katt. Du glömde nog nämna det. Ja, och så var det katten som gick in dit i den. Men fan, här finns ju sex diamanter. Var min häst tagit vägen nu igen? Och Mending, hallå? Alltså, Sprains shop är fake. Jag fick en Unbreaking 1-bok som heter Mending. Ja, men det är fan, det är Spray liksom. Han har bedragit oss alla liksom. Oh. Mm. Han har alltid varit fake. Va? Du kan inte skrämma mig sådär. Nej, alltså. Du var typ sötare så. Gör på lind. Gör på lind. Nej, lind. Kolla, nu blir du ju ännu sötare igång. Ja, kolla. Nu är du typ söt. Nu går du och kollar jävlar. På mig. Jävlar. Hur fan vad söt är du? Ja, alltså, jättesöt. Alltså, kolla, du går och kollar på mig. Jag bara spyr. Nej.
Du, Kia, du kunde ju sagt att det andra bara var en mask och du tog av den. Liksom. Du, Kia, hur mycket får att du remodela mitt face? Jag märkte att göra ett panda face var jättesvårt. Vill du bli ett annat djur? Nej, ja, jag vill gärna hålla mig till panda. Men ändra bara hans ögon. Ja, typ flytta upp typ en ögon lite ögon. Eller någonting. Till typ vanliga ögon. Ish. Ja, mänskliga ögon kan han padda. Ja. Ja. Jag vet inte ja, vad vanliga men, ögon är. Ja, men, ta ögon som typ vi har. Ja, men alltså, det på en panda. Men alltså, det funkar ju med de ögonen jag har nu. Bara att du typ flyttar upp och in dem lite. För nu ser det mer ut bara som att jag har två... Alltså, kuber i liksom sidan av mitt face. Ögonen ser lite inte hela ditt face en kub. Jo, men du bortser ifrån poängen. Ja, men... Nå. Eftersom du är så besviken så kan jag väl göra det gratis. Nej, jag betalar för det. Okej, okay. Du kan betala 10 diamant ifall du betalar. Kan vi gå jämnt vid 5? Då kan du betala 8 diamanter. Okej, jag tycker jag betalar 6 diamanter och så är vi nöjda där. Eller 7. Okej, 6 diamanter. Perfekt, jag går och hämtar. jag kan göra det gratis. Fast, nej, jag tänker betala. Okej, betala. Vad fan är det nu? Vad var mina där? Vänta, va? Vem satte mina precis bak? Och vad... Alltså, jag kratta så gick på den. Tänk om Spino kan inte komma. Jag har kraftat, du är med mina. Alltså, var inte säker någonstans. Det är kul du vill se dig för. Vad är min häst nu då? Alltså, din häst är alltid borta. Ja, ah, vad fan, det var ett hål här. Spino kan inte se detta, kommer de ju mörda oss. Det kommer de göra ja, ändå. Vi kommer mörda dem innan det sker. Hej du. Kia. One man's ship is another man's. Men vad fan har han sprängt min fina filosofi? Det var en mina One man's ship is another man's. Shit. Men, Chief. Ja.